Jag hade varit regionråd och skulle sluta som regionråd och börja jobba som lärare igen. Och fick höra ifrån kollegor i Västerås, där jag har aldrig jobbat där, att de hoppades att jag aldrig skulle få jobba som lärare igen eftersom jag hade varit SD-politiker. Det kändes väldigt märkligt, för att varför skulle jag vara en annan lärare efter jag blev politiker än vad jag var innan? Jag märker inte av det på kollegor, jag märker inte av det på elever, även om någon gång så där någon kan säga någonting eller komma rätt fram och fråga, är du rasist? Men annars är det ingenting, och så fort man lär känna eleverna så släpper jag allting sånt där. Men sen är det ju också, vi pratar aldrig politik. Jag har ju dessutom NO-ämnen och där kommer ju aldrig någonting sånt fram. Och de gångerna det har någon har frågat så är jag väldigt tydlig med att jag pratar inte om sånt. Hur känns det att få frågan ifrån en elev om du är rasist? Ja, jag förstår det. Med tanke på hur mycket folk pratar och även vad som kan stå i tidningarna om att vi ska vara ett rasistiskt parti och att vi har ett mörkt förflutet och att vi är på det sättet och på andra sättet, så är det ju klart att det är vad de tror ända tills de börjar prata med en och förstår att men så är inte fallet. Så jag tycker egentligen att det är bättre när de kommer och frågar. För då kan man prata om det. Än att de bara fortsätter att tro att det är på ett visst sätt. Däremot tycker jag det är konstigt att vissa kan reagera på att det finns lärare som är SD-politiker. När det under hela tiden alltid har funnits lärare som är politiker inom de andra partierna som finns. Så jag förstår inte varför det skulle vara annorlunda att en SD-politiker även är lärare. Vi finns ju i hela samhället, liksom alla andra partier.